God morgon, god morgon, god morgon. Det är den 19 sjunde och klockan runt 10 här. Jag tänkte att jag skulle spela in lite en kortis här, för jag har märkt att ljudet har inte blivit så bra på de senaste två filmerna. Men jag tror jag hittat felet här nu, så jag gör lite test här. Men i alla fall, vi kan kika in lite på Mix 30 här. Vi hoppade ju upp. Ja, vi får nog göra så här. Jag tar ju västning här. Jag får ju inte in gap på Ilta, men det får man på i västning här, så det är ju det jag har koll på. Vi gappar ju upp lite här då. Och sen ska vi se, vi kan se här. Vi har ju ett gap här. Och vi gör så här. Vi gick precis upp och troligen fick vi lite motstånd där. Men i alla fall, där tog jag av hälften av mina positioner jag gjort nu. Både i OMX30 och Dow Jones har gjort. Sen idag fick vi in det här gapet som jag pratade om då. Det är lite en box där, men så får vi se lite vad. Ja, men titta, 40 punkter upp från den där. Snyggt. Så vi ser fram och tillbaka, jag vet inte, fram och tillbaka. Ska jag fippa därifrån till dit då. Vi har ju också en Fibino här. Vi ploppar ju över 50% under vi drar där. Här kan man se lite, troligen var lite uppladdning. Icke silides. Så öppningen bara. Det som det brukar vara för OMX30. Det händer inte mycket under dagen, utan är ofta under öppningen. Och sen är ja, nu USA kommer igång där runt ja, 3:30, 4:00 ungefär så. Så men även också det är ju 19 idag. Vi stiger på, vi har fått in en topp den 20, även 21 och 23 där. Stiger det på så anser jag att det är lite negativt. Sen borde det komma in också snart en pullback, tycker jag. Men det var jag tror. Men sen kan det också veta, bara trycka på vidare uppåt som vanligt. Så vi får se lite vad som händer. Kikar man lite på Ultimate, så har vi ju en liten minidivergräns kan man säga här. Vi har gått över, vi ser, ja, den toppen där 20. Så vi gick ner med datum 16 där. Så jag är lite avvaktande där med det är därför jag tog hem lite vinster och sånt då. Kikar man lite på SP500, så är det också så att ja, vi har gått över den toppen där med en negativ divergräns. Och nu är det på daglig upplösning, så är det lite starkare kan man säga. Men går man in och kikar på en timme, så har vi ju varit väldigt överköpta här. Det har ju stigit på, man har gjort en negativ divergräns. Nu säger inte jag att det hissar ner, att man, jag kan tänka mig kommer en pullback. Det är vad jag tror i alla fall. Hur ser det ut för OMX30 i... Ja, fram och tillbaka lite här. Ja, det är också en negativ divergräns. Då får vi se vart pullbacken
går ner mot ja, fram och tillbaka. Vi kör på. Om det kanske går ner mot Emma 20 ungefär. Så vi får se. Om vi tar och vi är snart uppe mot Emma 200 också. Så det kan ju bli att ta stopp där och att vända ner. Vi får se. Yes. Yes, en lite snabb uppdatering. Jag hoppas ljudet blir bättre så. Men vi hörs som vanligt efter stängningen så. Yes, ha det så bra. Hej svejs.